Jag satt här en morgon och läste min tidning. En dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man drömt, som en efter en har tagit slut. Såg jag en bild av en flicka med en skadskjuten kråka i fan. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar. Hon springer på taniga ben. Och hon hoppas och tror och hon bönar och ber att det inte ska vara för sent.